Hej allihopa och välkomna till Riks. Vi ska fortsätta gå igenom stora nyhetshändelser från år 2020. Med mig har jag då Dick Eriksson och Linus Bylund. Välkomna. Tackar. Så att, nu ser vi också att den konservativa rörelsen växer i Sverige. Så det här är ju positivt, eller vad säger ni? Ja, det är väl kul att kunna få prata om någonting som har varit positivt under 2020. Det mesta har ju inte varit det. Men här finns det tydliga tecken på att det konservativa perspektivet får ett större inslag i samhällsdebatten. Och det tydligaste exemplet på det är väl att den här tankesmedjan eller stiftelsen då, Oikos, har kommit till som ska ha diskussioner på det konservativa perspektivet och som publicerat ett antal debattartiklar hittills. Och Mattias Karlsson då, som leder det arbetet, har ju varit med i ett antal debatter då om konservatismen. Och det är för mig som har bevakat politik länge så är det väldigt nytt. Ja, vad säger du Linus? Ja, alltså jag vill ju instämma med Dick att det är roligt att kunna presentera någonting mer positivt i de här sammanhangen när vi summerar det här skitåret 2020 som det på många sätt har varit. Det är otroligt glädjande att den konservativa rörelsen växer i Sverige och det finns ju flera exempel utöver Oikos. Och ett av dem är ju i någon mening Riks, men även Bulletin och andra aktörer som har skärpt pennorna. Men vad hoppas ni då att konservatism kan bidra med här framöver? Ja, alltså man måste utmana den här radikala och utopistiska politik som dominerar i Sverige idag. I medierna, på universiteten och bland de flesta riksdagspartier. Så har man en radikal inställning där man vill ändra på väldigt mycket i samhället och man bryr sig inte om vad man river ner. Mm. Utan man bara ska plöja ut nya saker. Och en effekt är ju, tycker jag, man kan se det som dödstalen i corona. Att man har lämnat äldreomsorgen därhän därför att man vill hela tiden göra nya saker och radikalisera politiken. Och då tappar man det som är grunden för politik, kärnuppgifterna. Ja, vad tror du Linus? Ja, men jag tycker att det är ganska lätt att sammanfatta konservatism i sunt förnuft och eftertanke. Och det är precis vad det här landet och det här landets politiker framförallt behöver. Sunt förnuft och eftertanke. Så, men vad tycker ni, varför har vi saknat den här rationella debatten så länge i Sverige? Ja, det är märkligt alltså, för att om man tar migrationspolitiken så finns det hur mycket vetenskap som helst som talar om att om man flyttar en stor grupp människor från en kultur till en annan, det kallas diaspora då när de placeras i den nya kulturen. Ju större den diasporan blir, ju svårare är den att integrera i det nya samhället, utan det blir subkulturer, det blir kriminalitet och det blir enorma problem. Och ju större den här gruppen är, ju större blir problemen. Och det där har vetenskapen sagt länge. Ändå har då de borgerliga partierna och Socialdemokraterna struntat i det och sagt, nej men bara man kliver över gränsen till Sverige så är man svensk. Mm. Vad säger du Linus? Ja, det saknas grundläggande förståelse för vad en nation är och framförallt för vad Sverige är och varför Sverige har varit ett väldigt bra land. Det har man inte riktigt förstått. Man tror att det är någon sorts välfärdsmineral som sipprar upp ur marken och därför så har vi haft det ganska bra i det här landet. Det är naturligtvis inte sant, utan det här landets framgångar har byggt på kulturell gemenskap, strävan, ihärdigt arbete och så vidare. Och det har man totalt ignorerat och glömt bort. Men jag tycker ändå att debatten går sakta men säkert framåt. Alltså det börjar bli lättare att vara konservativ, det är enklare att prata om invandring och så. Känner ni också det? Ja, absolut. Ja, nej, men det känns jätteroligt. Och vad mer tror ni man kan se fram emot år 2021 med konservatism? Tror du det kommer komma fler organisationer, föreningar och liknande, eller vad tror ni? Ja, att de blir starkare röster så att säga, för att i etablerade medier och etablerade universitet och så vidare så har radikalismen ett mycket, mycket starkt grepp om de här institutionerna. Mm. Så att det kommer krävas ett hårt arbete att bryta det och skapa en balans, för vänster ska naturligtvis finnas med, men andra röster måste också komma in och det kommer att ske. Nej, men det precis vad Dick säger. Det finns väldigt mycket strukturer som behöver rivas ner. Och vänstern har sin plats och det är bra med en pluralism i åsiktsbildning och så vidare. Men det behöver bli mer, fler vinklar, fler perspektiv som kommer till tals. Mm. Ja, jag hoppas också att nästa år så kan vi se lite mer fri debatt och lite mer bättre debatter. Tack så mycket för att ni var med mig idag och tack för att ni tittar på Riks.